Så där, då ska jag lösa den här olikheten och tala om då när Alvins städ är billigare än städa mera. Så Jag börjar med att skriva om den här då, plus 250x. ska vara mindre än 200 plus 225x. Jag tittar på vilken sida det finns flest x och det är ju här. Så tar jag 225x på båda sidor. Och det jag får då det är att jag får 100, 100 här plus en massa x det blir 25 stycken x ska vara mindre än 200 så där. Sedan så subtraherar jag 100 från båda sidor för jag vill ju få x:et ensamt. Så där och då får jag 25 stycken x ska vara mindre än 100. Och så delar jag med 25 och delar med 25 så får jag att x är mindre än 100 genom 25 som är 4. Så svar. x är mindre än 4.